är väldigt orolig för det som händer i världen, i Europa och i Sverige idag. Det är inte den utveckling som jag hade väntat mig. Jag är orolig över klimatet. Man måste ju se nu att vi är på väg mot något väldigt farligt. Man måste börja arbeta, man måste göra tillsammans i världen. Och Sverige måste ta sin andel. Det andra är att jag hade ju inte väntat mig att demokratin skulle börja ifrågasättas i Förenta Staterna. Vi har en regering i Italien med fascistisk bakgrund. Vi har ett parti i Sverige som är med och styr i bakgrunden som har nazistiska rötter. Jag hade aldrig trott att högernationalismen skulle komma tillbaka och att journalister skulle hotas på det sätt som de gör idag när de gör sitt arbete i demokratin.